I denna genomgången ska vi göra uppgiften skrivs som en potens. Och potenserna, då har vi potensreglerna. De har vi i formelbladet här. Och då så ska vi titta på potensreglerna. Det är de här vi kommer använda nu. Så de ska du ha koll på när jag hänvisar till dem nu. Och i A-uppgiften så har vi uppgiften x uppe till 6 gånger x uppe till minus 3. Och här har vi samma bas, x är till samma bas, och då tar vi exponenterna, då adderar vi exponenterna, så då får vi x uppe till 6 plus minus 3, och ojämna tecken, alltså plus minus bredvid varandra, blir plus. Så då har vi x uppe till 6 minus 3, det vill säga x uppe till en 3. I B-uppgiften, då har vi a upphöjt till 6 dividerat med a upphöjt till 9. Och samma bas, a i täljare och i nämnare. Och då tar vi exponenterna minus varandra enligt potensreglerna. 6 minus 9, detta lika med a upphöjt till minus 3. Och i C-uppgiften, då har vi a upphöjt till 2 inom en parentes. A upphöjt till 2 inom parentesen. Och sen upphöjt till minus 3. Och när vi har upphöjt till minus 3, då ska vi multiplicera in en minus 3 här. Det vill säga, då får vi att a upphöjt till 2 gånger minus 3. Och detta är a upphöjt till minus 6. Och så har vi en D-uppgift. Där står det x uppe till 2,5 dividerat med x uppe till minus 3,5. Och vi har samma bas i täljaren och i nämnaren. Då tar vi exponenterna minus varandra. Så x uppe till 2 femtedelar minus minus 3,5. Det vill säga minus minus på vid varandra blir plus. Så då ska vi addera ihop exponenterna. Så då får jag x uppe till 6 i detta fallet. E-uppgiften. Då har vi E. Och där står det 5y. Inom parentes. Upphöjt till 3. Och då ska vi ta 5 upphöjt till 3. Där får vi inte glömma. Gånger y upphöjt till 3. 5 upphöjt till 3. Det är 5 gånger 5 gånger 5. Det blir ju då 125. 125 y upphöjt till 3. Och slutligen f. Då har vi b upphöjt till minus 2 dividerat med b. Och när det bara står ett b så i nämnaren, det står en osynlig etta där och division med samma bas. Då tar vi exponenterna minus varandra. Så då får jag b upphöjt till minus 3, för där är inte minustecknena bredvid varandra här. Den delas av en 2.